Ja, jag heter Lennart Lindgren, 62 år gammal och har seglat sedan 12-13 års åldern och började med en bana i Sjövärnskåren. Det ledde så småningom till att jag blev reservofficer i flottan och där beslöt jag mig för att läsa vidare till sjökapten. Jag kan väl säga att ända sedan dess har jag drömt om att få segla som befäl på ett segelfartyg. Så jag mönstrade på i Polen för 4 veckor sedan och nu ligger vi då i Norrtälje och jag har en vecka kvar till Göteborg. Det har varit fantastiskt trevligt. Det är en sån positiv, härlig känsla och det har, här är så många som är så väldigt engagerade och kunniga. Vaktledarna här gör ett jättejobb att varenda vecka lära upp ett nytt gäng som många av dem har ingen seglingserfarenhet alls tidigare. En del har lite grann. Men de får i princip lära upp dem ifrån grunden och de gör ett jättebra arbete. Och så kul att träffa alla dessa människor som har olika bakgrund. Här är alla nivåer från lastbilschaufförer till handkirurger. Det är jättekul att lära känna så många människor. Jag får väl säga nu kommer ju fartyget att ge sig iväg till Kina nästa år och det är väl möjligt att det blir en chans att hoppa in på något ben där. Men det får framtiden utvisa. Så att det har varit jättekul och det ska bli kul att avsluta sommaren med den här veckan. Ser ut som att vi får en fantastiskt bra segling med bra förliga vindar. Det är många som kommer ombord här och tycker att det luktar så gott av tjära. Och när vi höll på och gjorde en del jobb med tjära Märling på skutan hemma i Ystad så var det en av gubbarna där som pratar utpräglad Ystad-dialekt som sa att de borde göra ragevann åt det. Det är ungefär så som många tycker att det doftar väldigt gott.